Janne på jobb har lagt ut på Facebook att hans mamma dött. Ibland händer det att våra vänner lägger ut tragiska nyheter på Facebook. Vad skriver jag då? Tryck like bara. Men det kan jag inte göra. När detta händer gäller det att tänka på hur vi skulle agerat i verkliga livet. Hur är det? Nej, det är ingenting. Min mamma gick bort i helgen. Om det inte är okej då, så ska vi inte göra det på nätet heller. Like.